Det unika med den här anläggningen är ju egentligen att alltså det är ju en anläggning som är byggd för modern psykiatri. När vi började arbeta med projektet så fanns det ett verksamhetsprogram och en hel del idéer från verksamhetens sida om vad som kunde vara en bra miljö, men inte något färdigt svar. Vi fick möjlighet tillsammans med verksamheten att utveckla de idéerna som ledde till det här resultatet. Och bland annat handlade det om att försöka undvika så många attribut som möjligt som betyder inlåsning och fängelse, taggtråd och murar och sånt. Paradoxen handlar ju om att man pendlar emellan att vilja låsa in människor som inte vet var gränser går till att vårda och ta hand om. Våran möjlighet att förändra och det vill säga minska risken för att våra patienter ska återfalla både i brott och i psykisk sjukdom i framtiden, det är ju att det möjliggör att vi får en allians med dem och att vi på så sätt kan träna tillsammans för att undvika att man hamnar här igen. Då är ju lokalerna, miljön, det är liksom A och O. Vi hade kanske en liten romantisk tanke om att bygga ett samhälle i samhället. Att man skulle som boende här kunna identifiera stadshuset som är den byggnad vi sitter i nu. Man skulle kunna identifiera kulturhuset som när man tittar på byggnaden har några sådana attribut. Man skulle kunna identifiera sin egen boendeentré som har fått konstnärlig utsmyckning, antingen av keramiskt material eller av betong. Genom att arbeta med olika tegel så har vi också gjort byggnaderna avläsbara och igenkänningsbara. Inne på varje boendeenhet så finns det en liten atriumgård där man kan möta väder och en bar himmel. Och man kan gå ut på den här lilla gården när man vill. Idén handlar ju om att efter en så kort tid som möjligt få patienterna att kunna bo på ett enklare sätt i gruppboende, kanske ute i samhället. Att vara nominerad till Casper Sahlin-priset är en ära och en fantastisk glädje. Det är alltid smickrande när kollegor bedömer och berömmer, och vi är stränga mot varandra. Från hjärtat så är det, jag är superstolt så att säga att få varit med om detta och att få kunna säga det, att jag har varit projektledare från verksamheten och jag har haft en stor möjlighet till påverkan på detta. Och jag har jobbat ihop med människor som har varit lyhörda och besjälade av tanken rätt igenom. Och det känns bara stort.